Programledaren Patrik Grimlund är död. För de flesta så är han känd som programledare för Lyxfällan, där han syntes i rutan mellan år 2010 och 2017. Han har också jobbat som coach och föreläst vid branschkonferenser och varit programledare för Draknästet i TV8. Patrik Grimlund föddes den 29 maj 1972 på Lidingö i Stockholm. Han är gift med Sara Grimlund och tillsammans har paret tre barn. Patrik Grimlund har även en son från ett tidigare äktenskap. Under söndagen så avled programledaren i en trafikolycka. Orsaken till händelsen är i nuläget oklar. Patrik Grimlund blev 50 år gammal och efterlämnar fru och fyra barn.